till fantastiskt. Efter vårt förra program så har många tittare skrivit till oss och frågat om vi inte kan visa kramvänligare djur i rutan. Jo, men vi hade ju en kobra konstriktor, den kramande kobran i förra programmet. Jo, men Henrik, jag tror inte de menar djur som kan krama. De menar djur som vi kan krama. Ja, som hästar. Hästar, det är väl ändå inte djur som man kan krama, utan det är djur som man till och med kan bli börbultad av. Coming to the trout hatchery at our first birdie. Oh, and it's going to be a wet one. Yes, in she goes. Det är inte hissernas fel att folk är så envisa att de sitter på dem. Folk får skylla sig själva när de triller ned, tycker jag. Det var det allra värsta som kunde hända. Har ni sett tillbaka? Där tar han sats. Tar alldeles fel, det är alltså hopp till det gäller och inte simhopp. Men han försöker ändå att hålla sig kvar, men alldeles omöjligt. Dagens bild är räddad. Och där har vi en annan variant på... det är nästan grymt. Vilket gnägg, hörni. Här kommer förresten gnägget självt. Kom upp du. Ja, visst. Välkommen, säger jag, till Anders Gernandt. Vi kan väl sätta oss ner här i hörnet och snacka lite. Innan vi börjar tala om den här hästen som är faktiskt Europas, åtminstone vad vi vet, minsta häst. Så ska jag fråga en, kan jag få en förklaring till det där gnägget? Ja, visst kan du få det. Det var ju helt enkelt så att den där ryttaren som vi såg här i Skandinavien, han var en ganska... ålderstigen ryttare, för att vara ryttare, han var en 56-57 år, kallades för galopperande farfar, en amerikan. Mm. Och han hade vunnit dagen innan, och jag hade då talat om för tittarna verkligen att nu har vi någonting sånt där i hästväg att titta på här. Ja, och då blev det istället ett skratt i hästväg. Ja visst, jag menar, jag hade ju spänt upp den här mannen till vansinne nästan. Ja. Och sen så dimper han ner på detta vis, och det blev ju en kontrast, så att jag var ju helt mållös. Den här lilla saken, ska du berätta om vad det är? Det är, ja, alltså, det är... vad vi vet, världens minsta häst, eller Europas minsta häst. Ja, det kan man säga. Det är en shetlandsponny. Mm. Men inte bara en vanlig shetlandsponny, utan det är en mini-shetlandsponny. Man har alltså försökt att få en shetlandsponny att bli om möjligt ännu mindre än vad den egentligen är. Ja, och det här, förstår du, det är, vad kallas det för, hanen heter det? Ja, nej, det är en hingst. Ja. Ja, systern till hingsten där som heter Anna Karin var 3 år gammal. Ja, just det. Ja, du kan fortsätta berätta om den här Shetlands miniponnyn då. Ja, det är ju helt enkelt så att en Shetlands ponny, den är ju liten av naturen, helt enkelt beroende på att den har ju fötts upp i många tusen år har den förekommit på Shetlandsöarna i det stormiga Atlanten, och då blir man så här liten. Ja. Och sen så har man ju använt de här hästarna i gruvorna förr i världen, i kolgruvorna, där gångarna var så pass trånga så att det var inte annat än de små hästarna som kunde dra de här kolvagnarna. Nu ska jag också säga att det är ju inte du som du har ju ingen sån här, utan det är väl Kari som då ska få berätta vem som har det och varför han har såna här hästar. Ja, det är Roger och Jan Tore som uppföder så där hästar här i Sverige. Varför gör ni det? Varför gör ni det? Ja, varför, det är ju andra har ju stora hästar och vi har inte råd till mer, det är så små.
ni åker rådhusmat. Vad äter ni då? Äter? Ja. Nej, den äter ingenting. Då blir de större. Nej, håll upp. Nej, det, nej, de... Det tror jag inte på. Det litar jag inte på. Nej. De får hö, havre, morötter, helst i kålsuppa. Men Jan Tore, ni föder upp så där små hästar som en hobby, vet jag. Vad sysslar ni med till vardags? Ja, det är ju så att vi håller ju på med lite möleri annars på vår vardagstid. Och det har blivit ett sätt även att umgås på fritiden också. Så ni omgås genom hästarna? Ja, det kan man ju säga. Hur många så där små hästar föds i Sverige varje år? Sådana små föds nog inte mer än en. En? Vi hörde att förut så användes de i kolgruvorna. Vad gör vi med dem då? Vad gör vi med sådana små hästar? Ja, det blir inte mer än man kör med barn framför vagn. Man kan köra dem två ihop till exempel och kör par eller en bit. Mm. Hur liten var den broderen till hon Anna-Karin som står här då den föddes och då var världens minste? När den var med i Guinness rekordbok 81 var den 42 cm hög och vägde 3,5 kilo. Mm-hmm. Det är som en bebis. Ska vi ta med oss hästen ut? Ja. Du har en hingst och jag har en hoppe. Ja. Så ser vi vad som händer. Ja, just det. Denne herre var nästan med full vet jag just innan. Ja, vi brukar ju, ska vi skryta lite, så brukar vi presentera åtminstone en världsmästare per kväll i det här programmet. Och vi tänkte att vi inte skulle vara sämre ikväll, utan vi har tagit hit Kenneth Eriksson. Då frågar man sig vad Kenneth är världsmästare i. Ja, det ska vi strax visa i en film vi har. Det handlar om Solvalla då, där Kenneth kör bil. Och det gör han på bara två hjul, kan ni tänka er det? Vi ska se på den, den tog vi häromdagen. Kenneth, jag tycker på något sätt att det ser overkligt ut där. Ja. Hur börjar man se åt? Det är bara att svänga upp så där på en bräda och så. Ja, det, jag håller med om det ser verkligen overkligt ut och det ligger många års träning bakom en sån här sak. Det gör det. Ja. Du har ju världsrekordet i det här. Hur långt har du kört då? Ja, vi har två kontrollerade Guinness världsrekord. Dels ett längdrekord som ligger på 24,4 kilometer och dels har jag ett hastighetsrekord som ligger på 122,86 kilometer i timmen. Det är ni, det var inte det, nästan värt en applåd. Kenneth har alltså kört nästan 2,5 mil på det här viset. Nu är det en annan sak som Kenneth också är
mästare på. Och där är han, vad vi vet, ensam i världen. Nämligen att köra på det andra hjulparet, ni vet. Så att han hänger upp i luften. Och det har vi också en film på, den kommer här. Bilsport. Titta till exempel på vad Jackie DeCreed gör. Hon gör med 34 bilar mer än många män karkarar gör med en bil under ett långt liv. Hello nation. Today you're going to see something you've never seen before. You have the privilege of being in this car with me as I approach that ramp. This is my passport to America. Using a minimal amount of gasoline there in case of a crash. Could you just hold that up there for me, please? Hold on my head, that hair. Sure. Just so I can do this colour. One more look there at the run-up distance, that yellow line across the track, Jackie's 1983 mark. The tension mounting now as the last minute adjustments are made. The suspense here enormous. Let's just hope that Jackie's not feeling as much tension as all the rest of us are. Look there, that's her eventual destination. Right down the end. Past the record mark. Now remember, she's got to reach a speed now of about 130 miles an hour. 130 miles an hour as she approaches that ramp. And here she goes now. Oh my God, what on earth went wrong? You saw it, she's somersaulting over and over again there into the safety ditch. The car subsiding, there's a flash of flame there, but luckily there shouldn't be too much gasoline. They should be able to put that out in just a second or two. But where's Jackie and how is she? Now, where'd you at the center? There you are, folks. That's how you do a pole driver. Kenneth, det där gör du inte om, eller gör du det? Nej, jag tillhör inte den våghalsiga typen, så att det får vara för min del i alla fall. Mm. Så när det experiment tänker du inte ge dig på? Nej då, men jag jobbar på vissa andra experiment också med det här med bilåkning. Jaha, vad då till exempel? Ja, det får bli min lilla hemlighet, men jag kan säga så här att har du en påse med krut så tänd inte på allt på en gång, utan strut i en lång, lång sträng, tänd ena änden. Ja. Mm. Och sen? Sug på karamellen. Det kommer det ska vi göra. Jag tänkte på en sak till. Det här med att köra på ena hjulparet och sen på det andra. Det är lite cirkus över det. Vi har ju cirkusdirektör François Brunet senare i det här programmet. Han kanske är intresserad av kontrakt. Vad skulle du säga om att uppträda på motorcirkus? Ja, det är man intresserad av. Det är man. Jag får ta en liten kontakt med han efteråt. Ja, vi får göra det. Vi får höra vad han säger. Tack ska du ha så länge. Tack. Många tv-tittare har tröttnat på att det bara är de tråkiga programmen som repriseras. De vill istället se de små fantastiska tv-ögonblicken. Jan Eriksson och hans arbetskamrater har skrivit till oss och de vill gärna se det danska självmålet i repris. Henning Christensen heter han, om man inte har bytt namn nu förstås. Det är ju på sätt och vis en lysande prestation han utför. Flärdfritt och utan onödiga krusiduller hystar han lugnt och säkert in bollen i eget mål. Ja, då är det dags för spjutkastning. Ja, det är också ett världsrekord på sitt sätt. I fall. Ja,
Det här är också ett rekord, ett japansk rekordfall som förresten det är Erik Elmqvist i Västerås som har gett oss om att sända i repris. Och det handlar om det gamla principen med dominobrickor. これは何なんだ。これは何なんだ。俺の力だ。これは圧倒されるぞね。さあ、次は何なんだ。これはダーツです。ダーツ。綺麗に飛びました。なってるんですか。うまくいくんでしょうかね。本当にの体調あんまり良くなかったって言ってましたけど、さあ、動くか。1分打ってますじゃないですか。努力頑張ったんですよ。さあ、動け。うわ、行った。 En repris alltså önskad av en tittare på Fantastiskt. Har ni överhuvudtaget någonting ni vill önska? Eller om ni har några idéer till programmet när det gäller inslag, så skriv eller ring till oss. Vi återkommer med vart ni ska skriva och vart ni ska ringa i slutet av programmet. En del av er har skrivit till oss och tyckt att vi har väl gamla artister. Det säger jag apropå det att vi nu ska ha en liten showstund i programmet. Jag vill, det där med gamla, det vill jag diskutera. Men hur som helst så ska vi i alla fall ta upp en liten show här. Och vad säger ni då för att kompensera detta om att vi har hittat Kristoffer som bara är 3 år och som deltar i någonting som heter Minifunkarna här i Stockholm? Kan vi ikke ta den der med godisen også? Godis er godt! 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 Från våra kollegor som gör Fantastiskt i amerikansk tv så fick vi nästa inslag som handlar om cirkusfamiljen Valenda. Det här inslaget det tyckte vi var tragiskt när vi först tittade på det och långt ifrån fantastiskt. Men cirkuslivet är ju någonting helt annat än vad vi hade föreställt oss på liv och på död. Y luchando contra el viento que está soplando en este sector, el señor Valenda, francamente, por eso es que es el número uno este acto de la cuerda floja. Y a los países donde va, acostumbra realizar este tipo de actos para que el público que no tenga la oportunidad de ir al circo pues pueda ver su actuación. Vean ustedes cómo trata de controlar, controlarse luchando contra el viento. El nieto desde el extremo del condado Holiday Inn le llama a sus familiares para que se controlen. Ahí se aguanta. Ah, señor, hemos visto una de las cuestiones más difíciles y más tristes en nuestra vida. I was sitting in a suite and I heard people screaming and I don't know, somehow I knew it. If time were to go on for another 10,000 years, there will never again be another Carl Valenda. It's just, he was so unique in his presentation, in his technique, in everything that he did. Performing on the wire is our life. And for that reason, when something tragedy happens in a person's life, you can't just lay down and die.
you have to continue. And in the same way, we have to continue. That was my grandfather's mentality, and I believe that it shifted down to us in some way. It's the first two or three steps that are the hardest. After that, it's just smooth rolling all the way across. The wire feels good, Tino. For your glory, Jesus. Going all the way across. I'm going up now. I can feel it. For your glory, Jesus, a memorial to my grandfather. Thank you. Hallelujah. Praise the Lord. We did it, Tino. Ja, det där är såna här hårda scener som våra företrädare ute i världen som gör såna här program gärna och ofta visar, men som vi inte har vågat oss på riktigt. Men vi ville bara med det här ge ett exempel. Och intressant är ju när François Brunetti är här att få en kommentar till det här, ska vi säga, det här är en cirkusfamilj, så det är en alldeles speciell tradition det här. Ja, men jag vill gärna säga någonting, Åke, först till alla er som har sett det här inslaget och som sitter och ser det hemma framför tv-apparaterna. Det här har absolut ingenting med cirkus eller artisteri att göra. Artister riskerar inte sina liv. Det här är dumheter, det här är våghalsar. Visserligen är det en före detta artist som har gjort det. Men man vet inte, ungdomar gör dumheter och när man blir väldigt, väldigt gammal så gör man ibland också dumheter. Men det här har inte med cirkus att göra. Du kände den här Carl Wallén? Ja, jag kände honom därför att han var cirkusartist och han var mycket duktig när han var ung. Och därför är det alldeles oförklarligt varför han gör något sånt. Vad hände här egentligen? Själva olycksmomentet? Vad var det som ledde till att han ramlade ner? Det blåste och även det borde han ha märkt. Och så plötsligt balanserstången som gör att han får en sån tyngd att han kan gå på lina. Den gör att när han börjar tappa balansen så slår den honom under armen och slår ner honom. Sen går då dottersonen och tar revansch. Och det är väl ändå cirkustradition i det? Nej, därför att på cirkus, peppa peppa, jag har aldrig någonsin varit med om att man riskerar sitt liv. Ja, nej, jag förstår. Och jag tycker att det är kanske ett billigt försök att göra pengar. Som cirkusdirektör ser vi det ofta här. Men jag tycker, Kari, ska vi inte försöka förgylla tillvaron med att tala om några roligare saker än det här sorgliga vi har sett? Tycker jag. Och när vi ändå har en cirkusdirektör här, ska vi pröva på något annat med honom? Jag är van att en cirkusdirektör sprider glädje. Innan du lämnar oss ikväll tycker jag att du ska göra det. Det är ju inte så egentligen att det är jag som sprider glädje, utan det är skickliga artister. Men jag ska lära dig någonting. Kom och om du sätter det här ska jag visa någonting. Ja, är du snäll och sätter det här? Ja. Karin, du står här så ser du bättre. Här? Ja. Skulle jag kunna... Du ser... Jag här? Ja, det är utmärkt. Du ser, du tar och knäpper upp ena manschetten här. Så. Mm. Och så knäpper vi upp andra manschetten här. Så. Mm. Ser du, Karin? Ja, jag tittar hela tiden. Så tar vi och knäpper upp. Jag står bak och tittar den på knapparna här. Akta ljudmaniken här, förstår du. Ja, får jag. För då går inte ljudet. Knäppa upp här framme också. Det spelar kanske ingen roll. Så. Skulle jag kunna få låsa på slipsen? Ja, du ska ta med slipsen, ja.
Du brukar alltid säga att du ska ha tystnad. Största möjliga tystnad, ja. Så vi knäpper upp här också. Ja. Om vi sen räknar, om du tittar rakt fram här in så. Och så räknar vi till tre. Nej, jag tittar bak. Ja. Du tittar bak. Ja. Ett, tittar rakt fram, annars går det inte. Två. Tre. Ja, hörni, det bereder oss ju stundom ett visst nöje att se andra göra bort sig i tv. Och när något inte fungerar riktigt som det ska, då kan man till och med bli lite smått irriterad. Men somliga tycks ha ett fantastiskt tålamod. Maria Kronman är fantastisk därför att hon har en röst som inte så många av oss andra har. Du kan sjunga över 5 oktaver. Och jag vet att kompositören Ralf Lundsten, han behöver ingen synthesizer därför att han har dig och han uppskattar dig. Han använder dig till många av sina kompositioner och du ska sjunga en sak han har lagit här ikväll. Och ni ska veta att när Maria sjunger så är det ingen teknisk maskin vi hör när vi hör lite annorlunda låter. Det är din voice vi hör. I bakgrunden. Ja, vad ska du sjunga? Cosmic Visitor. Jag vet att Ralf Lundsten själv talar om den som Venus på Villa Vegar. Varsågod.
Henrik, hur många oktaver kan du sjunga över? Ja, vissa av mina vänner påstår att jag i rena glädjeyran brukar sjunga i två oktaver samtidigt på bröllop. På bröllop? Ja, på mitt nästa bröllop så kan jag väl garantera att jag i högsta, i bästa fall kommer att sjunga på högst en oktav. För Henrik och jag kommer. Ja, som brudnäbba. Hör ni, nu är det slut för ikväll. Hör av er. Hej då. Eller morgon. Hej.